Och då var det så här, okej, det är antingen Ludvig eller Fredrik som får ryka. Och jag litar ändå inte på Ludvig, så inte så mycket som jag gjorde på Fredrik. Mm. Vilket... Men varför skickar du ut Fredrik då? Jo, vi kommer till det. Ja. Ja. Jo, och sen så som inte heller framgår är att jag var ju där för att spela i en final, vill jag ju kasta kulan. Ja. Det var ju liksom, det var ju mitt mål. Mm. Jag behöver en partner som jag kan stå fram till finalen och som jag kan kasta kulan på. Och jag kan ju inte kasta kulan på Fredrik. Jaha. Alltså det var lite förebyggande. Det är just att du säger att du ska kasta kulan på. Det är det mest intressant av det här. Inte kasta ner utan kasta på. Krossa någon skalle. Helt ärligt hade jag gärna kastat kulan rakt på Ludvig. Ja. Oj! Oj då. Det känns som att det händer. Vadå? Alltså, vadå? Fick vi någon slags avslöjande här nu eller? Nej. Eller, ja, men alltså, det har väl framgått lite nu de senaste veckorna att Ludvig hade ju flickvän när han var i huset. What? Det har inte, hur har vi skämtar visat det här? Du nu eller? Nej. Och det är ju faktiskt så att Hanna, som inte heller går, kände Ludvig sen tidigare. De har skypat liksom innan Ludvig har kommit in i huset. Och då har han till och med haft sin flickvän med sig i skypen. Jag har till och med sett printscreens på deras alltså skype. Men shit! Alltså, jag vet. Men ni har ju legat massor. Ja. Alltså, och du sa att Hanna visste om det här. Ja. Så de kände varandra innan? Ja. Men det har de inte alls varit tydliga med. Nej, och Hanna hade ju den här liksom, vad säger man, hållhake, jag vet inte vad det är, men alltså så här, det här kortet på Ludvig. Så att det var väl därför Ludvig litade på Hanna, fast samtidigt så litade han ju uppenbarligen inte på henne till 110%, för att han vågade inte ställa sig bakom henne. Mm. Och hon helt ärligt gick ju typ och smusslade information. Hon tog ju Luddes information och gav den typ till Arvid. Så att hon var lite sneaky. Jäklar. Okej. Okay. Så att han... Varför? Jag säger det, varför blir folk... Kärlek finns inte. Jag säger det. Men sluta. Nej, men det här gör ju bara ännu mer. Då, för att ytterligare en snubbe beter sig med en dick. Ja. Okay. Alltså, mitt problem i det hela är att han gick in känslomässigt. Det var liksom inte bara att vi låg med varandra och det var det. Liksom, utan han... Det blev mer känslomässigt. Men ni ligger ju gosa liksom. Ja, precis. Och det säger saker liksom som inte alltid syns på kamera och så. Mm. Det var därför också, tillbaka till Fredriks story, när då Ludvig ber mig liksom välja honom, då hade vi ett känslomässigt band. Mm. Och det var ju faktiskt i slutet, precis innan parceremonin, som jag bestämde mig för vem jag skulle välja. Mm. Och jag hade faktiskt inte bestämt mig fram till dess. Och jag visste ju att alltså Fredrik kan inte stå någon annanstans. Det var liksom hans enda chans var bakom mig. Mm. Och fram till den där stunden så tänkte jag faktiskt skicka Ludde. Ja, okay. Men vet vi någonting om Luddes flickvän här? Nej, de blev tillsammans, eller, ja, de kom hem, blev tillsammans igen och sen så gjorde de slut. Men där, var de inte tillsammans medan sen, eller vad då? Jo, men alltså, de var väl tillsammans som gick in i huset, men hon visste ju om att han skulle vara med. Mm. Okay. Och sen så har väl de haft någon form av kontakt. Jag tror Ludvig åkte ut någon gång, då har han väl typ så här, hon har fått något sms som jag också har sett. Medan han hade varit utanför huset. Och sen så har han smsat henne när vi var på väg hem från huset. Jag har också sett det smset. För att Hanna då är ju kompis med hans ex. Mm. Och så har det varit en väldigt mycket så fram och tillbaka. Han säger en sak till mig, alltså att det inte är sant. Och sen så får jag se bevis från henne. Och då blir jag så här, okej, men vänta, det kanske är sant ändå. Mm. Och nu har jag liksom gått team exet då, så jag på... mer på hennes sida just nu, om man säger så. Oj, oj, oj. Det känns som att det är lite av en trend. Det var ju samma sak med Hanna. Ni teamar ju också upp er mot Tidare. Ja, ja, lite girl power tycker jag. Mm. Det behövs i det här samhället. Ja. Mm. Ser du, kärlek existerar visst. Ja, mellan kompisar. Nej. Ja, men den, jag tycker den kärleken är starkare. Det är en fin kärlek. Ja. Ja, jag tror också mer på den kärlek. Killar finns det många av. Det finns många fiskar i sjön. Ja, det finns det verkligen. Här finns det en fisk som ingen har fångat. Och ingen har jagat heller. Så att, det är så många som jagar efter den där fisken, Erik. Ja.